tillåta lite mer. En inuti. Och den bra. Och den öppen. Bra. Öppen upp. Ja, där är fläkt. Så kläm, fånga upp. Så ja. Still. Frontal. Så den rak på ytan. Titta rätt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, bra läst jag fel. Sen vad du har nu. Du sitter kvar men du är mjuk i din hand. Ja. Så passa bara överlivet. Passa överlivet utan att bli stark. Kom fram. Så. Så gjorde du det lite svårt. Ge dig tid, var noggrann med svängen. Kommer rakt in på ytan, fortsätt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mycket bra. Håll ihop det lite. När du rider lite framåt. Så lagom. På överliv. Öppna hand. Bra, håll ihop det lite nu. Inte öka tempo. Stilla. Fart, öppna. Mycket bra. Inte illa.